Johan, vi måste prata om Kalle. Ja, jag vet. Men han behöver vårt stöd. Men det går inte att jobba med han längre. Han kastar alla mina familjefoton i toaletten. Ja, jag hörde om det. Men han behöver ju hjälp. Han behöver hjälp. Ja, vi behöver hjälp. Hej på er i bergskålet! Kalle, hur är läget då? Du, klockan är 11 på förmiddagen. Han behöver ju hjälp. Snälla Kalle. Käften på dig. Vad har du varit? Skit i dig. Hur mycket har du druckit egentligen? 12. 12 vadå? Pumpstöken! Kan du inte komma ner från bordet nu? Bajsunge. Hur vill du att vi ska lösa det här då? Vad ska vi göra? Johan, det där är ditt problem. Du är ju sponsorn. Jag vet. Men han blir så jäkla elak. Han har druckit.